Hej och välkomna till ÖIS-vännernas YouTube-kanal. Innan jag börjar kommentera dagens match mot Gais så vill jag ha en tyst minut för de två som har gått bort i våra tankar och i våra hjärtan. De visade på, han som de visade på bilden. Som ni vet är jag katolik och katoliker brukar be en Fader vår och en helig Maria. Ibland för de som har gått bort. Och jag kommer göra det. Fader vår som är i himlen. Helga vare ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilja så som i himlen så på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag. Och inled oss icke i frestelse. Utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten från evighet. Amen. Helig Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad du bland kvinnor och välsignad din liktfrukt Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Och vi tackar ni som har gått bort i våra tankar och i våra hjärtan. Vi ber för er att ni kommer må bra där ni är nu. Vi öjsare, vi står och tänder ett ljus för er. Och tänker på er. Ja, nu kan vi gå över till dagens match. Ja, vad ska man säga? Jag tror inte det var något fel på spelarna idag. Jag tror att det var sorg för ÖIS. Sorg att de förlorade. Sorg att en medlem för länge sedan har gått bort. Jag tror det var också sorg för Gais också. Men Gais kunde laga sin sorg med 2 poäng. Men vi ska inte gråta över spilld mjölk som man brukar säga. Vi ska ändå tänka positivt. Och tänka inte negativt. Ibland kan det gå bra och ibland kan det gå dåligt. Och idag var det en sån dag det inte gick bra. Jag må tro att det också var på grund av att det var lite sorg i luften och i hjärtan och i stämning. Det kanske är därför att det gick dåligt idag på plan för ÖIS. Som vi alltid brukar säga, vi öjsare. Kärlek och tro. Amore est frest. Och det ska vi tänka särskilt nu när någon har gått bort. Nära och kära. Eller nu. Och nu när det är höst och när det är snart Halloween också så ska vi tänka extra på någon som har gått bort. Kärlek och tro. Så ses vi nästa gång. På lördag får vi se om vi kan lappa ihop våra missade poäng idag. Så hörs vi nästa gång. Hej då. Ja, det finns några goda förutsättningar till att vi kommer att få se lite mål här nu ikväll. Förra veckan så gick ju Lars-Åke Lagrell bort och gjorde dessutom legendaren Agne Simonsson kommer att hedras här nu före match. Samtidigt som vi ser domaren Rickard Sundell, 30-åringen ifrån Borlänge. Den ÖIS 2 gånger, 2-1-segrar här på hemmaplan mot AFC och Västerås. Och den Gais 2 gånger också, förlust borta mot AFC och vinst hemma mot Sundsvall. Ja, Agne Simonsson. Över 160 matcher för ÖIS, över 100 mål.
fina hemmaformen fortsätter för ÖIS och Kim Nilen berätta vad det är som gör dem så framgångsrika här på hemmaplan. Well, it's certainly not the atmosphere with the crowd, so unfortunately tonight we'd love to have a full capacity with fans from both clubs, but I realise how much it means to them, but I don't know, I would imagine most clubs at home are normally stronger. When you win a few games, you get more confidence. So yeah, recently especially we've looked good at home. So in a way today, it's you could say it's a home game for both teams, isn't it? Because we share the stadium. So I don't think that's a big factor tonight. It's going to be a local derby that both teams are going to fight hard for. And what do you expect from this derby match? Well, I think both teams are going to the game with confidence. The guys are in good form, and so are we. So I'd like to think it'd be a really good game to watch. Normally, they're normally quite tight, not too many goals, and the nerves sometimes take over a little bit from the quality. But I'm hoping with us, like you say, being at home, we can sort of maintain our composure and play with lots of confidence, because when we do that, we're a good side. But we also respect guys because they're playing well at the moment. So. Mycket slarv från vår sida. Vi har jättelägen och sårar dem när vi vinner bollen, men vi slarvar med bollen för mycket och vi ska göra det bättre. Och när det gäller målchanser och så, inte jättemånga farliga målchanser, vad säger de om helt offensiva spel? Nej, men det handlar ju om det att vi slarvar när vi kommer i de ytorna, när vi ska såra dem. Så kan vi få lite ordning på det, så ska vi nog kunna få lite målchanser. Du hade ju möjlighet där du var på väg fram, men du blev lite ensam där och sen var det ingen att spela riktigt. Nej, men jag ska ju avsluta, men jag tycker mig se att det är någon som kommer till vänster om mig, men det är en fel tröja på den gubben. Ja, nionde derby mot Gais, detta för dig, hur är de här matcherna nu, även om det inte är publik på läktarna? Nej, men det är alltid jämna matcher, har det varit, och så är det idag. Och till andra halvlek nu, vad gäller för er? Nej, men det börjar skapa lite mer målchanser och få in två bara. Ett bra, Daniel, tack för det. Kevin, känns som en frustrerande kväll det här för er. Hur upplever du den här matchen? Nej, åt helvete alltså. Vi springer inte, vi gör ingenting. Vi spelar inte som ett lag, det är så fucking dåligt alltså. Vad försökte ni göra för att justera de här grejerna som inte stämde? Så vi går ut och försöker rotera och lägga mig som tia lite mer. Men det går inte. Vi spelar ingen roll när vi inte springer och kämpar. Det är allt du kvittar. Ja, hur kan det bli så här just en kväll som denna? Nej, jag vet inte faktiskt. Vad sades under halvtidspausen från Keith? Nej, han försökte pusha på oss och han sa att det är för jävla dåligt liksom. Vi måste gå ut och vilja, vi är tvåa på allting. Alltså, både så det var boxen där uppe, det är så jävla dåligt. Så mot Braga härnäst, då kan allt bli bättre? Ja. Bra, tack för det, Kevin.